Pavel Cibicki står 1-0 till Malmö FF och Halmstad BK pressar på som aldrig förr. Då passar du på att gå upp och göra ditt första mål i Allsvenskan. Ja, det är helt otroligt. Vilken känsla. Alltså. Det kommer jag aldrig glömma. Men det var inte en bra match från vår del. Men att vinna 3-1 och inte spela bra, det är bara en styrka tycker jag. Om vi börjar med ditt mål. Vill du förklara det? Ja, det var ett inkast tror jag. Konchat slår den till Amin. Amin slår in den. Kommer för lite för långt för Rosenberg. För mig också faktiskt. Men jag tar ner den. Tittar upp och ser att målvakten är lite åt andra sidan. Så det är bara till att lägga in den på högra sidan. Det är ett behärskat avslut. Ja, det tycker jag väl. Du får komma in i den andra halvveckan och du får inte komma in på din vanliga position utan höger. Förlåt, vem som inte blir det? Ja, men jag tycker det är en offensiv position och det gillar jag. Det kvittar om det anfall eller ytter mitt fältare. Det är bara att jag gör sin grej. Och det tycker jag gör. Jag gör målet i alla fall. Vad tyckte du var fel i spelet tidigare innan du kom in? Ja, vi höll inte i bollen riktigt ordentligt när vi väl fick upp den. Det var lite stundtal, det var inte långa anfall vi hade. Och de tog bollen rätt snabbt faktiskt. Och det är så de ville tror jag. Sen har de några läger där Robin gör fantastiska räddningar och håller oss kvar i matchen. Vad var orden från just Åge vid inhoppet? Jag bara kör som jag totar i djupet som jag är bra på och som jag brukar göra. Och bara till att köra sitt eget spel. Filip Lander gjorde mål mot BP i Svenska Cupen. En lite ovan målgest och visste inte hur han skulle göra som målgest. Hur vill du förklara din målgest idag? Finna inga ord, det var bara till att ut och bara göra mål och sen var det bara till att springa till publiken. Jag visste själv inte vad jag gjorde, jag bara gjorde. Hur känns det nu? Ja, den är otrolig den känslan. Hoppas jag får att uppleva fler gånger nu. Tack. Tack.